Ja, han har ingen chans att hänga med den stackars Falkon-killen. Han är färdig och han tyvärr då. Och då är det istället så att Gustav Olsson ifrån Rasbo som tar hand om ledningen. Och det verkar ha tomt i lådan för Pontus Åhman, Almunge. Ja, då, vi ska faktiskt göra så här trots att de håller på här i finalen. Marcus, hur känns det? Det känns bra. Det gör det. Du, det vart en riktig vurpa det där. Ingen aning. Ja, 3 3/4 varv så Filip filmade på taket här. Ja, coolt. Du, det är okej med dig i alla fall här. Ja, det är bra. Ja, jätteskönt att höra faktiskt. Och ett grymt land där som kanske inte slutar riktigt som du hade tänkt det. Nej, det blir studs. Alltså, jag tar på det trådligt. Så det gick som det gick. Ja, det är lätt hänt. Jag tycker det är skönt att se att allting är bra med det. Och Toto, det är väl nästan så att vi redan nu kan... Ja, vi har ju några hit kvar. Vi har några hit kvar. Bra tid. Ja. Du, en fråga, en snabb fråga innan vi går tillbaka hit. Är det samma bris som din bror hade nere i VMW? Ja, det. Hur många bud var det för ändå? Och min bror känns då i VMW, inte den. Alltså, jag var helt säker på att han har samma bil, men jag började fundera på om ni hade dopar under räckarna. Alltså. Nej, det är samma bil. Han blir grymt bra. Snöller och farar ut nu. Tack ändå. Andra platsen är riktigt snygg omkör. Han är stumt ner och så får han ett kast ner och så blir han parkerad upp i vallen. Och då blir han tyvärr stående, står Jimmy Svedberg, Skepptuna-killen. Då ska vi se, då är det väl så att, ja, är det så att han inte får igång grejerna ens där borta. Funktionären här framme och så. Nej, det är så illa att Jimmy Svedberg då får... Stopp och redan, och är det med tunga steg han går ut här. Då har vi två varv kvar där framme i ledningen för Gustav Olsson ifrån Rasbo FK. Bredvart taggar och före sig 37an Simon Andersson ifrån Fintbom. Och då är det nog inte så här himla stor risktagning att säga att det här kommer att gå till Gustav Olsson, Toto, det tror jag. Ja, om han inte lyckas dra på sig en svartfråga för att gena på någon banmarkering eller någonting då. Det får man inte säga. Här och nu kan han bara ta sig runt det sista varvet här då. Gustav Olsson, Rasbo-killen. Så bara vi råder ut av klacken där uppe. Han är prutat inte på han. Jag undrar om han är medveten om att han faktiskt är... själv ute på banan här. Du tog faktiskt orden här direkt. Jag var precis på väg att säga exakt samma sak. Det är fan äckligt att börja tänka lite också. Ja du, det smittar av som står uppe i tornet dagarna sex. De har ju sagt att vi har sett lika ut och nu börjar vi tänka lika också. Ja, det var precis. Jag tänkte precis så här samma sak i flik. Och så liksom... Ja, shit. Nej, precis. Det har jag. Men det måste vara ett bra tecken. Ja, det är nog galet. Men du, han får varma blommor på väg in i mål. Gustav Olsson.